Varsågod, nästa patient. Jaha, ja, det var jag det. Goda doktorn, jag skulle bara... Kommer ni in med kläderna på i undersökningsrummet? Av med kläderna. Ja, förlåt goda doktorn, men jag skulle bara... Hörde ni inte vad jag säger, människa? Av med kläderna. Ja, ja, men jag kommer bara för att... Det var en envis människa, ta av och säga. Det finns hängare bakom skärmen där. Skynda på nu. Ringde doktorn? Ja, syster Mia. Doktorinnan har beställt ett grishuvud som ska vara här klockan 3. Och när det kommer så... Men doktorn, doktorn... Nej, men tig, människa. Ja, men fru skulle ju ha det med till landet. Ja, visst. När budet kommer så skicka honom med detsamma ner till Vaxholmsbåten. Min fru står där och väntar. Men säg till budet att den skyndar sig, för båten går om en kvart. Jaha, doktorn. Sådär ja, så var det ni. Jaha, här är jag. Tänker ni bosätta er bakom skärmen, människa? Har ni tunnit få av er hatt och rock ännu? Hatt och rock, Jesus. Jag har tagit om med vartenda final utom kalsonger och strumpor. De strumporna, de sitter gumman min fast i morgon, så det är ett fiskeligt besvär till att få dem åt sig, ska jag säga. Ja, ja, spritt naken var ju inte nödvändigt. Men sitt nu här så får jag höra. Jo, doktorn, jag skulle... Sitt ner, sa jag. Ja, men bästa doktorn, tillåter ni inte att jag... Sitt, sa jag. Ja, just det, jag sitter ju. Nå, res på då och sätter igen, bondkanin. Nej, nu får jag verkligen fråga. Nej, det får ni inte. Här är det jag som frågar. Vad heter ni? Svantesson. Hur stavar ni Svantesson? Med stort S. Jaha, det förstås, men sedan? Sen är det små bokstäver allihop. Är ni dum eller driver ni med mig? Med ett eller två S menar jag. Nej, med tre S. Född? Ja. Ja, det begriper jag, men när? Den 3 maj 1888. Men säg mig, vad ska det egentligen tjäna till att låta sådana som ni komma till världen, ja. Ja, säg det. Nå, har ni ofta feber? Nej, då. Hur är det med lungorna? Hostar ni ofta? Nej, då, lungorna är det inget fel på inte. Ingen andnöd? Nej. Nå, hjärtat, har det krånglat eller förorsakat er besvärligheter någon gång? Ja, en gång. När var det? Jo, det var när jag gifte mig för 20 år sedan. Använder ni spirituosa? Ja, nubben till middagen, den brukar jag ta, förstås. Ja, hur många snapsar tar ni om dagen exempelvis? Ja, ibland en och ibland två, men aldrig mindre än 3. Och levern eller njuren har aldrig varit olag? Nej, då. Och ni ser och hör inte illa? Nej, då. Och luktar illa gör jag inte heller. Ja, då förstår jag sannolikt inte vad det kan vara för fel med er. Fel? Med mig? Vem har påstått det? Jag är frisk som en nötkärna, det kan han sätta sig på, doktor Lille. Ja, men vad i herrans namn har ni det då här hos mig att göra? Jo, ja, jag kom bara för att jag skulle lämna det där grishuvudet som doktorinnan beställt i klockan 3 idag.